Nu har det blivit dags att prata om livets historia och jag ska försöka ge en översikt över hela livets historia ända från när jorden skapades för ungefär 4,6 miljarder år sedan i ett moln av gas, ungefär som de här molnen av interstellär gas i Örnens stjärnbild faktiskt, eller i Örnnebulosan. Och jag tänker att du ska tänka dig så här, att jorden bildades, ja, den bildades för 4600 miljoner år sedan. MA här, det står för mega annum, alltså miljoner år sedan. Och för att få ett grepp om de här vansinnigt långa tidsrymderna så tänkte jag att du ska tänka dig, eller vi ska tänka oss så här, att jorden bildades, vi krymper hela den tiden från när jorden bildades till idag, krymper vi till ett enda år. Det är därför jag har skrivit här januari, februari, mars, april och så vidare. Och jorden bildades då, säger vi, den 1 januari klockan 00:00. Naturligtvis är det inte så att man kan säga att jorden bildades prick på det ögonblicket, men vi säger det just nu. Och vi ska gå igenom lite olika tidsepoker, de är i röd och orange här innanför. Och den allra första tidsepoken, den kallas för Hadeicum. Just den här bilden tycker jag inte du ska rita av, det blir alldeles för komplicerat att göra det. Men det kommer anteckningar som jag tycker att du ska ta ner i alla fall. Och som sagt, det här är en översikt och ganska mycket av det som jag säger här kommer jag gå in på noggrannare i kommande videor. Som sagt, jorden bildades för 4600 miljoner år sedan. Vi säger att det var den 1 januari klockan 00:00. Och det ska du skriva i dina anteckningar också. Livets historia. Då skriver du först Hadeicum då. Det är ungefär 4600 till 4000 miljoner år sedan. Och jorden uppstod för ungefär 4,6 miljarder år sedan. Tillbaka till den här nu då. Månen bildades ungefär 100 miljoner år senare, det vill säga 4500 miljoner år sedan. Och sedan nästa anhalt den 17 februari, det vill säga för 4000 miljoner år sedan, så har vi de äldsta fortfarande kvarvarande bergarterna, de bildades omkring då. Vi flyttar framåt lite grann till ungefär för 3900 miljoner år sedan, alltså 3,9 miljarder år sedan, den 25 februari motsvarande, så uppstod livet. Och hur livet uppstod, det pratar jag som sagt om i en senare video också. Men redan, vi kan konstatera att efter bara några 100 miljoner år så fanns det faktiskt liv på våran planet här. Det är nu dags att skriva det i anteckningen också. Arkeikum har vi kommit in i nu, kallas den perioden. 4000 till 2500 miljoner år sedan. Och det viktigaste där, livet uppstod för ungefär 3,9 miljarder år sedan. Det finns lite olika uppgifter på det där. Och geologerna är inte riktigt överens om när det kan ha varit. Men 3,9 miljarder år sedan, där är vi i alla fall rätt så säkra på att livet redan har uppstått. Vi flyttar vidare lite grann. Vi kommer till den 29 mars, det vill säga för 3500 miljoner år sedan. Då uppstod fotosyntesen, inte hos några växter precis, men hos bakterier som fanns då. De började kunna ta hand om solljuset och utnyttja det. Det här gjorde att det så småningom uppstod syre i atmosfären. Men det första syret reagerade med järn som fanns i oceanerna, så det dröjde lite grann innan det verkligen blev syrerikt i atmosfären. Och vi kommer dit så småningom också. Men du ska skriva, fotosyntes uppstod ungefär 3,5 miljarder år sedan. Och om vi flyttar framåt då, så de allra första fossilen, ja egentligen är det inte de allra första fossilen för att vi har fossil från ännu tidigare, men väldigt typiska och tidiga fossil är fossil utav stromatoliter. Och stromatoliter, det finns fortfarande än idag, och här är ett exempel på några nu levande stromatoliter. Nu levande, kan man verkligen säga det? Ja, det är så här att på de här stenarna kan man säga så bildas det ett lager utav cyanobakterier, alltså blågröna alger kallade man dem för tidigare, som är fotosyntetiserande bakterier. Och i det här lagret av cyanobakterier så blandas det in slam och lera och sådär. Och som stelnar, och så blir det till en sten och så kommer det nya cyanobakterier ovanpå det och sen så kommer nytt slam och så det växer som en slags sten. Och det här finns det alltså ganska gott om exempel på fossila stromatoliter också. Här är ett exempel på fossil stromatolit.
där du ser just de här lagren, det är typiskt sånt som man hittar i en stromatolit, lager utav cyanobakterier. Fast det här är då väldigt gammalt, flera miljarder år gammalt faktiskt. Om vi tar och flyttar framåt nu till den 16 juni, då har det hunnit bli så pass mycket syre i atmosfären så att här skriver vi syrgas i atmosfären, ungefär 2500 miljoner år sedan. Och det här är katastrofalt för många organismer, därför att syre, det är väldigt reaktivt och därmed är det faktiskt också giftigt för många organismer. Nu har vi kommit in i en period som kallas för Proterozoikum. Och den inleds just med den här syrgaskatastrofen. Det är mycket syre i atmosfären. Det är giftigt för många organismer. Hur ska de bära sig åt för att ta hand om det? Ja, först och främst, vi skriver lite grann. Du skriver dina anteckningar. Proterozoikum, ungefär 2500 till 541 miljoner år sedan. Och syrgas i atmosfären, ordentligt med syrgas i atmosfären, 2,5 miljarder år sedan. Det här är ju ett problem för många organismer, att det finns syrgas i atmosfären, men en typ av organismer bildas som kan ta bra hand om syre och till slut bildas också eukaryota celler ungefär 1850 miljoner år sedan. Och de eukaryota cellerna, det de gör, ja det har jag ju pratat om i en tidigare video alldeles i början av kursen, att det var en slags, jag skriver här, en urkaryotcell som tog upp en bakterie som kunde utnyttja luftens syre. De här bakterierna, de är släkt med dagens purpurbakterier, så det är faktiskt, jag har gjort en lite lila så här. Det här kallas för endosymbios och själva hela den här teorin om hur endosymbiosen kom till och så småningom bildade mitokondrier kallas för endosymbiontteorin. Och då har det alltså bildats en eukaryotcell här för ungefär 1850 miljoner år sedan. Dags att skriva i anteckningarna. Första eukaryota cellerna ungefär 1,85 miljarder år sedan. Tillbaka till vår kalender här. Nu kommer vi fram i september, den 11 september här. Då uppstår det också kloroplaster ungefär 1400 miljoner år sedan. Och det var också genom endosymbios, vilket jag också har pratat om i en tidigare video. Här har vi då en eukaryotcell och den tar upp en bakterie med förmåga att fotosyntetisera, alltså släkt med dagens cyanobakterier. Och den här bakterien, när den tas upp genom endosymbios igen, så omvandlas den så småningom till en kloroplast i en växtcell. Och kloroplasten, det är alltså den organell i växtcellen som sköter själva fotosyntesen. Ungefär 1400 miljoner år sedan alltså. Och det ska du förstås också skriva i dina anteckningar. Alger, det vill säga kloroplaster egentligen, bildas för 1,4 miljarder år sedan. Nu kommer vi fram till den 27 september och då uppstår sex för första gången. Sex har troligen uppstått några gånger under evolutionen. Sex då i fråga om att just organismer blandar gener med varandra på något sätt. Vi flyttar fram till 29 oktober, vi har redan kommit ganska långt på året här. Då uppstår flercellighet för första gången, ungefär 800 miljoner år sedan. Troligen har flercellighet också uppstått flera gånger genom utvecklingen, eller utvecklingshistorien, både då hos växter och hos djur så småningom. Den 9 november, då har vi för första gången tecken på att det finns flercelliga djur och detta är för 665 miljoner år sedan. Och flercelliga djur, det kommer jag att prata mer om också i kommande videor. Här har vi ett exempel på nu levande, väldigt enkelt flercelligt djur, ett så kallat svampdjur. Och de består egentligen bara av en klump av celler, ja med en klump med ett hål i. Och det här hålet, det fungerar både som mun och som anus. En av de allra första organismerna som kom också var en typ av kammaneter den 18 november. Nu har vi alltså redan nått fram till den 18 november och livet har inte ens kommit upp på land än. Ungefär 550 miljoner år sedan. Och för ungefär 541 miljoner år sedan, då kommer vi in i en period som kallas för kambrium. Och den kännetecknas av något som har kallats för den kambriska explosionen. 541 miljoner år sedan. Det där ska vi ta och skriva någonting om också.
Kambrium då, Kambrium, ungefär 541 till 485 miljoner år sedan. Och den kambriska explosionen, den startade då 541 miljoner år sedan och under en ganska kort geologisk period, och kort i det här sammanhanget är typ 40 miljoner år, så utvecklas alla djurens olika stammar. Och det kommer jag också prata om ganska mycket i en kommande video. Efter den kambriska evolutionen, ja, då uppstår en massa olika djur, olika typer av djur. Till exempel trilobiter den 20 november, det vill säga 526 miljoner år sedan. En trilobit ser ju typiskt ut så här, det har du sett exempel på tidigare. Vi har också till exempel de första ryggradsdjuren uppträder faktiskt här den 23 november, 485 miljoner år sedan. Och här är en konstnärs bild av hur en av de allra första fiskarna faktiskt kan ha sett ut. Här är en fisk som kallas för Haikoichthys, och mer om den än så tänker jag faktiskt inte säga just nu. Om vi flyttar in i Ordovicium nu då istället, då har vi ytterligare en typ av djur som är väldigt klassiskt fossil, ortoceratiter, ungefär 470 miljoner år sedan. Och här har jag ett exempel på ortoceratitfossil som man väldigt lätt hittar typiskt i kalkstenstrappor runt om i byggnader. Lite äldre byggnader då, för det var vanligtvis har man inte hemma i lägenheten. Hästskokrabbor, de är roliga. 26 november uppstår de, det vill säga 450 miljoner år sedan. Och så här ser hästskokrabbor ut idag. Och så här såg hästskokrabbor ut för 450 miljoner år sedan. De har alltså hittat ett koncept, kan vi säga, som funkar väldigt bra. Har nästan inte ändrats alls på 450 miljoner år. Det här är vad man kallar för ett levande fossil. När man hittar en hästskokrabba och jämför den med ett fossil så är de alltså väldigt lika. Levande fossil, de har knappt förändrats alls under hela deras evolution, kan man säga. Hästskokrabbor, eller dolksvansar kallas de också för. Vi ska skriva lite grann om Ordovicium också i anteckningarna. Ungefär 485 till 444 miljoner år sedan. Och då uppstår faktiskt också landväxter under Ordovicium. Och de blir lite vanligare sen när vi kommer in i nästa period som kallas för Silur. Då uppstår mossor faktiskt 434 miljoner år sedan. Och växternas systematik och evolution pratar jag också mer om i en kommande video. Här har vi ett exempel på en mossa, och här har vi också exempel på sporkapslar som sticker ut ifrån mossan som den förökar sig med. Lite längre fram, den 28 november, uppträder de allra första kärlväxterna, ungefär 425 miljoner år sedan, alltså också inne i silurperioden. Dags att skriva lite grann om silur då. 444 till 419 miljoner år sedan, och det viktigaste som uppträder här, det är kärlväxter. Tillbaka till vår kalender, och vi flyttar framåt något lite grann till en period som kallas för Devon. De allra första benfiskarna nu, de uppträder den 28 november, det vill säga ungefär för 419 miljoner år sedan. De första insekterna kommer också här under Devon. Nu har vi kommit fram till den 30 november, typ första advent någonstans. 400 miljoner år sedan hade vi de första insekterna, och vi har en skojorganism som heter Tiktaalik, en av de allra första organismerna förmodligen som kravlade sig upp på land. Den såg ut så här ungefär, och den tog sig upp ur vattnet då för första gången ungefär för 375 miljoner år sedan. Även amfibier uppstår här under Devonperioden. Och amfibier, ja, Tiktaalik som jag visade här alldeles nyss, det är som att säga ett mellansteg mellan fiskar och amfibier. Och amfibier, ja, det är till exempel groddjur som den här ätliga grodan som jag har en fin bild på. Och vi får också under Devonperioden stabila jordar, det vill säga faktum är att innan dess så fanns det inte jord på jorden. Ja, det fanns ju land naturligtvis, men riktigt stabila jordar som det kunde växa saker och ting i. Det kom inte förrän den 3 december, ungefär 363 miljoner år sedan. Och även ormbunkar kunde då uppstå. Tack vare att vi hade stabila jordar så kunde det börja uppstå mer avancerade växter, om vi säger så.
Även det här den 3 december, ungefär 360 miljoner år sedan. Och här har jag då ett exempel på en örnbräken från en skog någonstans i Sverige, tror jag detta är. Lite anteckningar nu då om Devon också. Devon ungefär 419-359 miljoner år sedan. Saker som uppstår här under Devon är benfiskar, insekter, amfibier och ormbunksväxter. Viktigt att ta upp i dina anteckningar också. Nu flyttar vi fram i en period som kallas för karbon. Den här karbonperioden kännetecknas av att stora mängder utav alla de här kolförande lagarna som vi bryter i kolgruvor och eldar upp. De kommer från den här perioden, karbon. Karbon, det betyder just kol. Ägg med skal uppstår hos djur som gör att de kan leva, anpassas bättre till landliv. Skalbaggar och spindlar uppstår någonstans här 318 miljoner år sedan, alltså den 6 december. Reptiler har vi också här i karbonperioden den 7 december, ungefär 315 miljoner år sedan. Och här har jag ett exempel på en reptil som du möjligen har sett innan. Det här är en dimetrodon. Reptilerna så småningom de gav upphov till både dinosaurier och fåglar. Och faktiskt även däggdjur. Vi flyttar oss vidare från reptilernas tidsålder. Även nakenfröga växter bildades under karbonperioden. Och Pangea bildas. Alla jordens kontinenter de flyter ihop och bildar en enda stor jättekontinent eller superkontinent Pangea. Nu är det här lite grann problematiskt därför att det står olika i olika litteratur. Det här är precis i slutet av karbonperioden som Pangea bildas. Och en del litteratur anger istället att Pangea bildas precis i början utav nästa period, det vill säga perm. Jag tänker inte lägga stor vikt på om du lär dig att det är precis i början av perm eller precis i slutet av karbonperioden. Men för ungefär 301 miljoner år sedan, i skiftet mellan karbon- och permperioden, bildas den här superkontinenten Pangea. Den splittras så småningom upp till de kontinenter vi har idag. Och de kontinenterna kan du faktiskt se inritade i den här bilden utav Pangea också. Men än så länge ska vi bara hålla ihop det här att Pangea bildades för ungefär 300 miljoner år sedan, eller som jag har skrivit här, 301 miljoner år sedan. Till anteckningarna nu då, för du så här. Karbonperioden 359-299 miljoner år sedan. Amfibier utvecklas till reptiler. Vi får nakenfröga växter, typ barrträd. Jag kommer att prata mer om dem i en kommande video också. Och superkontinenten Pangea bildas. Lägg alltså märke till det här att den bildas precis i gränsen mellan karbon och perm. Så en del litteratur anger att den bildas faktiskt i perm. Då kommer vi fram i permperioden här. Ett av de viktigaste sakerna som händer i permperioden här. Den 9 december ungefär, det vill säga 280 miljoner år sedan, så uppstår jämfröga växter. Och jämfröga växter, det är andra växter än barrträd, till exempel lövträd. Jag pratar mer om det i en kommande video också, precis som vanligt kan vi säga. För till dina anteckningar så här att permperioden 299-252 miljoner år sedan, jämfröga växter, det är det viktigaste du ska komma ihåg ifrån den perioden. Nu kommer vi fram till den 13 december, Lucia ungefär. Triasperioden kallas det här och då uppstår, först då alltså, den 13 december. Man tänker att dinosaurier var ju jättelänge sedan och det var det också. Men det är bara en kort period i hela jordens historia som det har funnits dinosaurier också. Uppstod alltså omkring för 230 miljoner år sedan. Och här har jag ett exempel på en av de allra tidigaste dinosaurierna, en Coelophysis. Den liknar lite grann en fågel. Konstnären här har faktiskt valt att lägga lite päls på den, ser ut som. Du ser att det här är 50 cm. Den här var inte särdeles stor, just den här dinosaurien alltså. Troligen var den ett rovdjur, vilket man kan se på tänderna här framme. Dinosaurier alltså. Vi flyttar oss framåt ytterligare i Trias. Däggdjuren, de är nästan årsbarn med dinosaurierna. Faktum är att jag har sett en del litteratur också som säger att däggdjur troligen uppstod innan dinosaurierna. Lite grann osäkert här, men ungefär 225 miljoner år sedan, typ den 14 december, uppstod däggdjuren också.
Och här har vi ett exempel på ett tidigt däggdjur, en så kallad synodont. Och som du ser har konstnären lagt på lite päls och lite ränder, så det här ser nästan ut som en grävling tycker jag. Det här vet man ingenting om, utan det är just konstnärens idé om hur det här, den här synodonten kan ha sett ut utanpå. Även i triasperioden har vi flygödor, och det är just flygödor, det är inte dinosaurier och inte fåglar heller. Och de uppstod också typ den 14 december, 219 miljoner år sedan ungefär. Dags för lite anteckningar. Du skriver att triasperioden den varade från 252 till 201 miljoner år sedan. Vi får ett torrt klimat och det är mycket på grund av Pangea som har satts ihop här. Och det gör att fröväxter blir vanliga, för att fröväxter de kan stå emot torkan. Framförallt fröet kan stå emot torkan bättre. Och dinosaurier plus anfäder till däggdjur uppstår under den här perioden också. Nu flyttar vi oss framåt till juraperioden. Vi har nått fram till den 16 december. Då bryts Pangea upp ungefär 200 miljoner år sedan. Det här sker under en ganska lång period. Jag har sett litteratur som anger det här att Pangea bröts upp till ungefär för 175 miljoner år sedan. Men vi skriver 200 miljoner år sedan här. Låt oss säga att det började då, kanske avslutades för 175 miljoner år sedan. Det är naturligtvis skedde ju under en ganska lång tidsperiod. Så Pangea bryts upp. Här ser du lite grann hur det såg ut strax efter att Pangea bryts upp. Vi börjar kunna skönja de kontinenter vi har idag. Här kommer det bli Afrika, Sydamerika, Nordamerika. Här kommer vi ha Europa så småningom. Här har vi den indiska kontinenten, är på väg att spricka upp från den antarktiska kontinenten. Och här faktiskt också den australiska, och de kommer att flyta upp här mot Sydostasien allihopa så småningom. Efter att Pangea bryts upp flyttar vi oss fram till den 20 december. 20 december, alltså det har inte ens uppstått några apor eller primater än. Då har vi de gigantiska, det vill säga ödlehöftade dinosaurierna, ungefär 150 miljoner år sedan. Och här har jag ett exempel på en sån här gigantisk ödlehöftad dinosaurie, en diplodocus i detta. Och en människa i jämförelse skulle väl nå upp till typ knäet på en sån här. Så att de var verkligen enormt stora. Och förmodligen, ja, de hade en lång svans, och förmodligen kunde den där svansen snurra upp sig också på det här viset. Och kanske användas som piska för att avskräcka anfallande rovdjur. I slutet på juraperioden uppträder också de allra första fåglarna. Även detta den 20 december. Och i anteckningarna ska vi då skriva så här. Juraperioden 201 till 145 miljoner år sedan. Pangea spricker upp, och i de här grunda vattnen som bildas mellan de olika kontinenterna så blir det väldigt mycket sediment av olika typer, och där anläggs olje- och gasfyndigheter som vi borrar upp olja och gas ur just nu. Och djura, säger man då, det är de gigantiska dinosauriernas tid. Jag tog upp ett Diplodocus-exempel, och vi får också flygödlor i stor mängd under djuraperioden. Nu kommer vi fram till krita, och under kritperioden så uppstår, även här faktiskt, det är den 20 december men det är väl lite senare på kvällen då den 20 december, de första blommorna 140 miljoner år sedan. Vi flyttar oss framåt till julafton, med blommor kommer ju så småningom bin, ungefär 100 miljoner år sedan. Och sen lite senare på julafton uppstår även myror, cirka 92 miljoner år sedan. Flyttar vi fram till juldagen här, 80 miljoner år sedan, så är vi framme vid lövträd uppstår här för allra första gången. Också detta under kritaperioden. Dags att skriva lite grann igen. Krita skriver du också i dina anteckningar, ungefär 145-66 miljoner år sedan. Blomväxter uppstår. Och vi får de stora rovdinosaurierna, till exempel Tyrannosaurus rex. Och så är det små nattaktiva däggdjur som försöker leva undanskymt och på natten och så här. Och så har jag någonting här som skrivs, som jag kallar för KT-utdöendet. Det här sker precis i gränsen mellan krita och tertiär, står T för här. Jag återkommer till det alldeles strax. Rättare sagt, nu. KT-utdöendet för 66 miljoner år sedan. Och nu ser du, nu kom vi in i en geologisk period som kallas för
paleogen. Den kallades tidigare för tertiär och därav kommer det här KT-utdöendet, krita tertiärutdöendet, 66 miljoner år sedan. Men numera föredrar man faktiskt att kalla det för paleogen. Och vad hände då? Jo, en stor meteorit cirka 10 km diameter drösade ner på jorden, slog ner med en kraft motsvarande, jag har hört i storleksordningen, med 100 teraton trotyl, alltså kraftigare än den kraftigaste atombombsprängning som någonsin har varit. Någonstans öster om nuvarande Mexiko slog den ner, och i och med att den slog ner så slog den också ut nästan allt liv på jorden. Till exempel alla de stora dinosaurierna. Men lägg märke till nu att jag säger alla de stora dinosaurierna. För en del dinosaurier hade utvecklats till fåglar och de har vi ju fortfarande kvar. Ja, fåglar är faktiskt ättlingar i rakt nedstigande led till dinosaurier. Så det var KT-utdöendet precis i starten på paleogen, slutet på krita, starten på paleogen. Primater här, det vill säga apdjur, uppstår den 26 december, annandag jul, ungefär 65 miljoner år sedan. Något senare får vi även fladdermöss, nu är vi inne på den 27 december, 52,5 miljoner år sedan. Och lite längre framåt, den 28 december, menlösa barns dag, uppstår valar, 39 miljoner år sedan. Vi flyttar oss framåt ytterligare grann. Gräs, det uppstår här faktiskt för första gången i världshistorien den 29 december för 30 miljoner år sedan. Ännu inga människor överhuvudtaget i sikte. Men vi ska skriva lite grann i anteckningen också. Paleogen, och då skriver du också att detta är före detta tertiär, ungefär 66 till 23 miljoner år sedan. Däggdjuren utvecklas efter det här att alla de stora dinosaurierna har rykt. Bland annat primater, det vill säga apdjur får vi då. Och även gräs bildas. Och vi flyttar oss framåt då till nästa period som kallas neogen. Då uppstår människoapor för ungefär 14 miljoner år sedan. Och för cirka 5 miljoner år sedan då skiljs människoapor och schimpans, alltså då skiljs den människa och schimpans skiljs åt. Vi har olika utvecklingslinjer och vi hade vår sista gemensamma anfader eller anmoder för cirka 5 miljoner år sedan. Nu är vi inne på den 31 december, det är nyårsafton, neogen. Klockan är 9.31 på morgonen. Ska det hinna bildas några människor överhuvudtaget? Vi får väl se. Så människa och schimpans, våra utvecklingslinjer skiljs åt för cirka 5 miljoner år sedan. Dags att skriva lite grann också i anteckningarna. Neogen, det hör också till före detta tertiär som man alltså har delat upp i två olika tidsperioder. Ungefär 23 till 2,6 miljoner år sedan. Människoapor uppstår och människans och schimpansens utvecklingslinjer skiljs åt. Vi flyttar oss framåt ytterligare lite grann. Nu har vi kommit in i en period som kallas för kvartär. Och då uppstår en av de allra första människoarterna, Homo habilis, ungefär 2,33 miljoner år sedan. Vi är fortfarande nyårsafton, klockan har blivit 19.33 på kvällen. Här har jag en bild av hur en Homo habilis kan ha sett ut ungefär. Vi flyttar oss framåt ytterligare grann. Nu har vi kommit till klockan 23.37 på nyårsaftonskväll, fortfarande kvartär. Och nu får vi äntligen Homo sapiens uppstå, 200 000 år sedan cirka. Alltså nyårsafton klockan 23.37. Vi människor, vi har verkligen inte funnits lång tid på jorden. De allra första, ut ur Afrika, ja, människoarten uppstod i Afrika och vi utvandrade där för sista gången, kan man säga, som art för ungefär 70 000 år sedan. Nyårsafton klockan 23.52 på kvällen. Ungefär så här har utvandringen sett ut. Här någonstans uppstod de allra första Homo sapiens och sen spreds det via den arabiska halvön. Faktum är att man tror inte att de spreds via Sinai halvön här uppe utan via Bab el Mandeb där nere. Det kommer jag också prata mer om i en kommande video. Senaste istiden, den slutade för 10 000 år sedan. Nu har klockan slagit 23.58.51, snart dags för tolvslaget. Och istiden, den senaste isen, den bredde ut sig ungefär så här mycket. Det som du ser är mörkt här, det är den senaste istidens utbredning. Alltså till exempel, ja, de brittiska öarna helt istäckta, precis som Nordeuropa här.
De första civilisationerna, de uppstod för ungefär 5000 år sedan, det vill säga klockan 23, 59 och 56 i kvartärperioden. Och här kan jag inte låta bli att visa ett exempel, en kvarleva från en av de allra första civilisationerna. Det här är ett tempel i ruinerna av ett tempel i Nafur i nuvarande Irak, i nära floderna Eufrat och Tigris, tvåflodslandet eller Mesopotamien som det också kallas för. Alla sista som kommer in på, ja, du ska ju anteckna förstås lite grann också. Kvartär skriver du här, 2,6 miljoner år sedan till för cirka 300 år sedan faktiskt. Så är det. Vi har flera istider och Homo sapiens plus civilisationer uppstår. Nu kommer vi till det, vadå, cirka 300 år sedan. Jo, den geologiska period som vi lever i idag, klockan 24:00, den kallas för antropocen. Geologerna, de är faktiskt ganska överens om att vi människor har haft så mycket påverkan på geologi och på natur och organismer runt omkring oss att framtidens människor kommer att kunna se att här skiftar det, här blir det en ny geologisk period. Och den geologiska perioden, ja, geologerna är dock inte riktigt överens om när den startar. En del geologer vill ha det till industrialismens början, för då började det komma upp väldigt mycket avgaser i atmosfären. Och den massutdöd som vi lever i just nu faktiskt, där det försvinner en massa organismer, massa arter på grund av människans härjningar, om vi säger så. Den startar i princip här. Det finns också de som säger att vi borde sätta starten på antropocen till 1943, tror jag det var, när den allra första atombomben sprängdes. Och det gjorde att det kom ut radioaktivt nedfall över hela jorden som framtidens generationer då kommer att kunna detektera i bergslagarna. Men ja, tills de har bestämt sig så kan vi i alla fall säga att idag lever vi i antropocenperioden. Och det ska du skriva upp också i dina anteckningar förstås. Antropocen, det är idag. Människan påverkar klimat och geologi sedan industrialismen, vilket gör här nu att man har föreslagit den här nya geologiska perioden, antropocen.